fina! Tjena Nixa! Nu är vi här med ännu en video och det här är ju en testavideo och alltså vi kommer aldrig få nog med det här och det var faktiskt ett ganska bra tag sedan vi gjorde en testavideo för vi har gjort lite andra videos nu. Exakt och alltså ibland behöver man få lite paus från det här med testavideos och göra sådana så att ibland behöver man få göra lite, men testa på lite andra videos också. Jo men exakt, för det blir lätt så att man vi är bekväm med en slags video och vi vill verkligen kunna vara bekväma med alla videos vi vill göra. Så att det är jättebra att vi övar på att göra lite andra videos också samtidigt liksom. Exakt, och våra testa videos då brukar vi vanligtvis köra lite blandat godis. Och den här gången så har vi faktiskt med typ samma godis fast olika smaker. Exakt, vi har bara choklad. Och vi kommer snart visa vad det är såklart. Men alltså, jag är så sjukt pepp för att jag är så sugen på choklad. Och jag tror att de flesta av de här faktiskt kommer vara goda. Jag tycker att vi börjar med att hämta lite vatten för att vi kommer verkligen behöva det idag. Nu har vi hämtat lite vatten och som sagt, jag tror verkligen att vi kommer behöva det här idag för att nu är det enbart choklad. Och choklad blir man ju så sjukt törstig av. Ja. Jag tycker att vi börjar med att visa upp den här. Det är alltså plopp med gott och blandat och jag har hört så sjukt mycket bra om just den här så att jag tror att den här är riktigt, riktigt god. Jag tror den kommer vara lite speciell i smaken. Ja. Sen har vi plopp, kex, choklad. Och vi fortsätter väl på ploppandet. Plopp. Ja, det här är plopp djungelvrål. Och jag är inte så stort fan av djungelvrål generellt. Men jag tror faktiskt att den här kommer vara riktigt god. Men sen har vi mjölkchoklad med Ferrari-smak. Ferrari-bilar då. Och det är inte heller någonting jag riktigt tycker om. Men jag tror att det kan vara riktigt gott. Den här är jag dock väldigt skeptisk över, för det här är exakt samma sak, fast det är häxvrål. Och häxvrål är någonting som jag verkligen inte gillar, så att den där är jag lite skeptisk till om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte vad häxvrål är. Ja, men det är ju de här. De har aldrig smakat. Okej. Okay. Vad tycker du att vi ska börja med för någonting? Jag tycker att vi ska börja med den här mjölkchoklad med Ferrari-bilarna. Okej, men då gör vi det idag då. Och vi kommer ju även liksom säga vad vi tyckte bäst om och vad vi tyckte minst om, men det vet ni ju redan i det här laget. Ni vet hur det här fungerar. Så jag tycker att vi öppnar den här och ser. Varsågod. Åh gud vad stora de var. Åh det var så ludd Victor från min tröja. Det är fan ludd överallt. Det kan inte vara det inne i choklad. Jo men det var det. Vi får väl se om det syns det inuti helt enkelt. Så här ser den ut då. Åh gud det luktar inte så gott. Men den var seg. Som fan. Hårda bitar. Känner du det? Det är som tugga grus. Men känner du verkligen för Ferrari-bilarna? Det är som att de har haft i en Ferrari-godis i den här. Kolla! Ja, kolla! Akta huvudet, då. Ser ni där? Jag vet inte om ni såg, men där är en liten bit så tycker jag. Det är små bitar. Och Ferrari-bilar. I. Jag tror att man hade tagit smaken och bara gjort den i choklad. Ja. Alltså, ja. Alltså det är som att kasta in en Ferrari-bil och en Marabou. Ja, det är svårt att tugga. Ja, det är segt som fan. Men alltså, det är som att ta två godis och kasta in i munnen. Ungefär så. Alltså jag vet inte, det... Det var väl gott? Det tar år att tugga. Ja. Alltså om man läser på det här står det ju med stora bokstäver att det är bitar i. Men det har ju inte vi läst såklart. Nej. Okej, okay, ja, bitar. Men grejen är att... Jag är inte så förtjust i såna här bilar. Och så var den jäkligt svår att tugga så att jag ger nog den här... Men jag är nog en trea faktiskt. Ja, så här är, om ni ska äta den här godisen så gäller det att ni har tänder i munnen. Och... För annars går det inte, den var seg som fan. Så att... Men den var god som satan. Nej. Jag ger den en femma. För att den var god. Wow. Okej, nu tar vi kexchoklad för det här är ett säkert god. Det kommer vara den tråkigaste. Nej, det kommer vara awesome. Oh my god. Alltså jag tror att jag är nog i himlen just nu. Jag tror att det här är den tråkigaste. För att det här vet vi att det är gott. Okej, okay, så den här ser bara ut så här. Alltså det är väl som en vanlig kexchoklad antar jag. Ja, plopp. Så, smakar kexchoklad.
Ja. Jag tycker att det smakar bara kexchoklad. Helt vanlig kexchoklad. Alltså jag tycker att den här var... Alltså det var som en vanlig kexchoklad. Det enda som var liksom annorlunda, det var att det var mer choklad. Ja. Men jag gillar ju kexchoklad, så jag ger den här faktiskt en 4 av 5. Ja, det, alltså det 4, den var god, men det var inte så speciell. Nej, exakt. Jag tror det skulle vara lite mer speciellt än så här. Ja, faktiskt. Och då är det din tur då. Ja, och då tar vi och fortsätter på... Nej, men ta... Det är inte fortfarande kvar i käften, Viktor. Jag vet ju att du gillar när det bitar i choklad. Men det är fortfarande kvar i tänderna. Häxvrål, alltså jag gillar inte häxvrål. Nej, men Viktor... Och det här är då bitar av häxvrål i chokladen. Och vi får se hur det här kommer att sluta. Nej, men du är bara äckliga kvar. Varför gjorde vi ens det här? Vi gillar ju choklad. Ja, men inte när det är massa konstigheter i. Tack, då får du visa det här. Det luktar lite luktet faktiskt. Nej, men... Ja, den ser ju helt vanlig ut som den andra då, bara att inuti då är bitar av häxvrål. Mm, vad tycker du? Jo, men gud, kommer inte bena det. Vad kul, nu kommer då. Mm. Alltså, nej. Det smakar inte så mycket. Men det finns en liten smak av någonting. Av lakris? Ja. Nej, jag vet inte. Alltså jag hade hellre köpt choklad utan lakris. Mm. Den andra smakar betydligt mer än vad den här gjorde. Ja. Men... Nej. Nej. Men alltså lakris i choklad, jag tycker inte det är så jävla gott. Mm. Det här var ingen hit, kan jag säga. Gillar man choklad med lakrissmak och en liten svag av lakrissmak, så ska man köpa den här. Men jag gillar inte lakriss när det är blandat med choklad överlag. Jag gillar inte lakriss nästan överlag. Jag gillar djungelvrål men inte häxvrål. Jag tyckte inte att den här smakade så mycket. Det enda man kände det var att det var något geggigt inuti typ. Jag kände nästan ingen smak av lakriss alls. Jag vet inte om det är fel på mina smaklökar. Men i alla fall, jag tyckte den här var riktigt, riktigt tråkig. Så den här får faktiskt en 1 av mig. Ja, men alltså, jag gillar som sagt inte när det finns den här svaga smaken av lakriss. Mm. Men jag tror att den här, men alltså den var ändå helt, alltså den går att äta. Om det inte fanns något annat på jorden skulle jag äta den. Så den får en 2. Nu är det min tur och de 2 som är kvar, de är pina i skärten för mig. Jag väljer faktiskt gott och blandat, för att om jag har riktigt tur så får jag inte lakris i den här. För att lakris, jag gillar verkligen inte lakris alltså. Men det här är ju inga bitar då. Nej, det här är nog mer lite smaksatt liksom. Ja. Så vi får väl hålla tummarna. Titta vad bra jag har på det här utbildning. Ja, luktar plopp. Vi får se helt enkelt. Mm. Och i de här syns ju ingenting, så det är ingen idé att vi visar er, för att det är en helt vanlig choklad. Vad fan? Oj, vad som att äta spel. Ja, det är ju... Men det är som att kasta in, jag förstår inte vad det är med choklad och såhär bitar, det är så... Kolla nu! Akta huvudet! Och så ser ni här så är det som små bitar. Det är som att kasta in en näve i småsten. Nej, det är lakris, vill du byta med mig? Nej. det är ont i tänderna. Godis ska inte göra ont i tänderna. Men alltså det verkar som småsten, för att det kommer såhär när det knakar i tänderna. Och så fastnar det. Men alltså överlag, den var ganska god, alltså så. Okej, alltså den här, ja, men den var faktiskt ganska god. Det var ingenting att klaga på, för att det smakar ingen lakris eller något sånt där. Och inte så mycket av det andra heller, om jag ska vara ärlig. Smakar mest choklad. Ja, det smakar mest choklad, så att jag ska nog ge den här en 3 faktiskt, för att den var ganska tråkig också. Jag ger den 3 också faktiskt. Nu smakar det godis när choklad är borta, men det är typ en gång har smakat lite gott och annat. Ja. Och det här betyder att det finns bara en kvar, så att nu är det jätteenkelt för dig. Ja, men då tar vi häxvrål. Djungelvrål. Nej, men... Oh my god, alltså jag gillar, men djungelvrål kan faktiskt vara helt okej att äta. Djungelvrål är ju en lakris som faktiskt jag gillar. Mm.
Och den här ser jag faktiskt roligt, för att den här är svartprickig. Så den här kanske man, ni kan se hur det ser ut. Se det här. Oh my god, det luktar jätteilla. Vänta, akta dig. Jag vet inte om ni ser de här svarta prickarna, men har jag. Oj, jävlar. Är du redo? Lukta på den. Åh, luktar lakrits. Ja, här är starkare lakritssmak. Ja, men fy fan. Mm. Nej. Det smakar inte djungelbrål. Jag tycker inte det här ger samma smak som djungelbrål i påse gör. Mm. Alltså det är som att smakerna separerar sig. Att saltet går åt ett håll, lakrits åt ett håll. Och sen kommer chokladen in där. Så att det, allting blandas inte. Förstår du? Vad är det nu? Varför tittar du sådär på mig? Som att jag borde nu jävla idiot. Ska jag vara helt ärlig så... Jag äter inte djungelbrål annars, för jag tycker inte att det är så himla gott, men... Jag gillar faktiskt det här, för att det var lite smak av djungelbrål. Sen var det salt, och det är jättegott med salt till choklad tycker jag. Så jag ger, ja, men jag ger nog den här faktiskt en 4, för att den var så god. Nej, så här upplevde jag smakerna. Saltet gick åt ett håll. Så det blev så här, ja men det smakar lite salt, och så smakar lite choklad. Och sen smakar det alltså lakrits utan salt. Mm. Så att djungelbrålsmaken, den fanns inte. Det, allting separerades. Mm. Så upplevde jag smakerna. Ja. Ja. Så att den här får en 2. Ja, han vet ju inte vad han snackar om. Snackar om. Och då har vi kommit till det momentet där vi ska berätta vad vi tyckte bäst om och vad vi tyckte minst om. Det jag tyckte minst om, det var den här häxbrål. För att, ja men det var helt enkelt inte gott, det var inget speciellt, det smakade typ ingenting liksom. Ja. Det jag tyckte bäst om, det var såklart plopp kexchoklad, för att jag älskar kexchoklad, jag älskar plopp. Och när man blandar ihop det, ja men det kan ju inte bli bättre än bra. Okej, okay. Så här är det i alla fall, jag tycker så här att plopp djungelbrål var det som var sämst idag. Faktiskt. För att där separerade smakerna sig och det här var inte alls någon kombination som gick ihop. Här vet jag inte hur tillverkarna har tänkt. De var nog fulla när de gjorde den där. Men det som var godast, det var ju Ferrari-choklad. Ja, det här var faktiskt gott. Det här är en kombination som faktiskt var god. Nej, det var ingen hit för mig. Nej, men det är ju sällan en hit för dig. Du är lite kräsen du. Det här var alltså vår testvideo för idag och den här var jätterolig att göra, för att jag tycker att det är så kul att testa choklad som vi inte har testat förut. Exakt, och det här är ju nyheter och alltså, jag vet inte hur länge de har funnits ut. De har funnits ut ett tag, men de har gått på reklam på tv och sett. Ja, och jag har sett också många youtubers som har testat de här och jag har varit så sugen på att testa dem varje gång, så att nu har vi äntligen fått gjort det vi också. Det är det som är så bra med att ha en egen YouTube-kanal. Det är att man kan prova både som man inte kanske hade provat annars. Exakt, och det tycker vi är så himla kul att få prova andra saker som vi inte vågar eller har ätit helt enkelt. Så det är tyvärr nästan så får ni ha det så jättebra. Glöm inte bort att tryck på tummen upp om du gillar det här klippet. Prenumerera på oss om du vill se mer av oss. Så hörs vi. Hejdå. Hejdå.